Vad ska jag ge vår katt för färg? Grön. I'm the vengeance. I am the knight. Det absolut svåraste här är att göra liksom mjuka, naturliga linjer utan att det ser hackigt ut. Det är fortfarande Batman, men förhoppningsvis så kommer det bli åtminstone Catman om ett tag. Fel färg. Jag måste säga, det här är faktiskt kul. Jag brukar inte gilla att hålla på att teckna och måla, men... Alltså, än så länge i alla fall producerat någonting. Kanske inte alltid varit superbra, men jag får i alla fall fram någonting. Jag gjorde två amogus. Två amogus till ben. Nåväl, vi kan väl kalla det en extra detalj om inte annat. Sen göra morrhår är jättesvårt när jag har så tunn pensel. Eller sa jag att jag har en sån tunn pensel? Jag menar såklart tjock. Ja, och ta bort överflödet måste jag, för nu ser det ut som du har en ond manet till ansikte. Och det vill vi ju inte.
Jo, men så där, för nu ser det ändå ut som den har huvudet vridet åt ena hållet. Bara sätta en sista prick där, så... Ja, okej. Okay. Nu lämnar jag in. Okej, okay. Vi gör så här. Jag går och hämtar något att dricka, så kör jag en målarlektion till. Det blir nog lagom. Sen kan jag ta avsluta. Så där. Nu är jag tillbaks. Jag har lite Funlight och också lite wasabinötter. Ska försöka att inte kruncha för mycket. Take your places, everyone. For today's assignment, I want you to express fear. Alltså, Radish, vänta och se. Fear. Då kan jag ju faktiskt använda min idé jag hade i första. För vad är då läskigare än en stor blob av ingenting som skriker åt den? Så. Första delen klar. Wasabinötspaus. Det kan också tolkas som att han har glasögon, men det kan också vara läskigt. Om ens fobi är monster med glasögon. Väldigt specifik fobi, men vem vet? Just det, inte bara en utan två rader tänder. Den är ju dock fortfarande rätt söt, så jag får lägga till någonting. Något extra. Finnar. Det skrämmer bort vem som helst det. Liksom stora lysande ögon, eventuellt night vision goggles, vilket betyder att någon spionerar på den när du sover. Finnar över hela ansiktet och riktigt gula finnar som man vet att de är ready to burst. Liksom blåa tandrader och sen liksom, jag menar, kolla på de där tänderna. Det här är ett monster som inte har borstat tänderna på länge. Och såklart, för att verkligen visa att den är ett spån av Satan, ett par horn. Och sen, för jag vet inte när jag kommer kunna använda den här penseln, så...
Vad säger du nu då, Radish? Det där hade kunnat bli min nya profilbild på Twitter. Har du kunnat bli min nya profilbild på Twitter?